Det började med att han knackade på dörren. Vad gör du här? Förlåt, men min bil har gått sönder. Jag tänkte att det kanske finns någon här som kan hjälpa mig, men... Jag har alltid varit ensam. Jag trivs bäst så. Det är min rätt. Min sanning. Vi ska alla till samma ställe ändå, i slutet. När det blir svart och tomt. Jag vet inte om det förändrar någonting om man är hjälpsam på vägen. Men det kan vara dumt att chansa. Skadar väl ingen att vara trevlig. Det betyder inte att han var speciell på något vis. Han var helt ointressant. Andra människor har aldrig varit stimulerande för mig. Varför skulle han vara ett undantag? Varmt. Jag tar vatten från brunnen och fylla på. Men låt den svana först bara. Nej. Jag gillar att vara själv. Det blir bäst så. Tack. Tack. Du, jag känner att jag vill ge dig någonting. Men du behöver inte, du kan bara gå. Nej, jag känner att jag vill ge dig någonting. Jag vill ge dig. Men kan du släppa mig? Släpp mig. Jag vill ge dig någonting. Jag ska ge dig någonting. Jag behöver ingen. Ja, jag vill bara tacka så mycket för hjälpen. Jag låter mig inte bli förnedrad. Men nedtryckt. Jag har varit mer än så. Jag vet inte om mina beslut i livet påverkar utgången av det. Eller om det var meningen att min hjälpsamhet skulle göra mig illa. Vad hade hänt om jag inte hade hjälpt honom?
Ibland är man tvungen att göra vissa val. Även om det betyder att man måste chansa. Antingen har man hjälpsam. Eller inte. Närmsta macka är ett par mil bort. Så jag tänkte fråga om jag fick låna din cykel. Jag har alltid varit själv. När man har gått varmt. Jag trivs bäst så. Du kan ta vattnet som kunde fylla på. Vi ska alla till samma plats som då till slut. Vart är ni med? Sounds above. But inside. Rains are falling. Stay away. Vad är egentligen rätt och vad är sant? Fade out, spelar det verkligen någon roll om man är trevlig eller inte innan det blir tomt och svart? And I know, I know. But I'm too blind to see those love was meant to be. It's not supposed to be you and.